Ytterligare en gång i ordningen kommer vi att få lov att lyssna till agenten som har varit med oss många gånger här på kanalen. Det som är lite nytt idag det är att vi ska få lyssna på agenten och hans senaste 6 månader från januari till juli och kanske en del in i augusti också. Det blir lite mer än 6 månader. Men han har inte varit med oss på kanalen på lång tid och därför tänkte jag att vi ringer upp agenten och hör vad han har för någonting matnyttigt nej. Och vad jag har förstått av agenten det är ju också att Christer A-spåret är någonting som vi ska diskutera idag. Och vi ska få lov att lyssna på agenten när han diskuterar Christer A-spåret. Och det är då alltså Christer A-spåret inom palmutredningen. Det verkar som att det har kommit igång rejält på vissa sajter om Christer A. Och välkommen till oss idag, agenten. Ja, men tack som vanligt, Thomas. Ja, vad ska man säga? Först, vad som har hänt mig det senaste halvåret, det är, jag vill för sig levt ett hyfsat normalt vardagsliv, men guldstjärna i kanten då till han som lyckades knäcka min identitet. Då. Vem är det som du säger har lyckats knäcka din identitet? Ja, nu kommer jag inte säga, naturligtvis. Nu kommer alla ringa upp honom. Nej, men det är väl kul. Det visste jag att det skulle hända. Jag är inte så mycket orolig för det, men jag vill understryka än en gång att jag har jobbat mer åt det militära hållet kanske man kan säga då. Och inte med någon sån här bola ner kartläggningsgrejer liksom. Jag har lite mer politisk internationell nivå kanske man skulle kunna kalla det för då, snarare än på sig registrera eller gola och så där. Det har jag aldrig. Vi ska väl prova oss fram och titta lite grann på vad andra människor har uttalat sig om när det gäller Christer A. Och Christer A var ju en person också som hade lite problem i slutet, ända fram tills de knackade på hans dörr. Och det finns ju många skäl till varför han eventuellt då fattade vissa beslut. Vill du kommentera lite grann om Christer A och vad som hände hans sista tid? Han är ju... Ja, precis. Jag har en ganska bra teori om det. Och det är så här, jag tror att Christer A-teorin är ganska enkel egentligen och knäcka. För det enda det egentligen bygger på det är att det är en Smith & Wesson Magnum 357. Det som jag tror av teorin då, det är att man har eventuellt försökt frama honom för Palmemordet. Och anledningen till att han gör sig av med vapnet då, det är för att han börjar ana att det kan bli en framing. Och då gör han sig av med vapnet och sen så har han ju eventuellt tagit sitt liv då. När de jagar honom och att han förstår att han kommer bli liksom, att han kommer bli ditsatt, att han blir nya Christer Pettersson liksom. Vad tror du om att den här Christer A, när polisen knackar på hans dörr och inifrån hörs det då bara ett skott, kan det vara så att detta är på riktigt eller är det någonting man har efterhandskonstruerat, är det någonting du har tänkt på någon gång? Hela spåret bygger ju på den här Smith & Wesson Magnum 357-grejen som så mycket annat har gjort i utredningen. Min teori då det är att man har försökt att frama Christer A och att han har fattat att det är en framing på gång då. Och det är därför han gör sig av med vapnet då. Och, men om han kanske insåg att det var utlagda kulor liksom, då inser han att ja, men kan de lägga ut kulor då kan de ju fixa kanske på något annat sätt. Och att det är därför som han tar livet av sig helt enkelt. Och för att han ska bli framad och att han inte faller med. Han har ju sett Christer Pettersson innan. Och sen att han skulle ha skjutit på en TV när Palme visade sig bild. Det låter som en riktigt dålig plantering, man ska väl veta. Och sen är det bara det faktum då att han skulle använda ett licensierat vapen som står på honom själv för att skjuta en statsminister. Och det här skulle han ha gjort för att han har förlorat pengar. Jo, hur mycket pengar förlorar han inte på livstidsfängelse då, som man garanterat skulle få om man skjuter någon med ett vapen som är skrivet på honom själv. Logistiken haltar rejält i Christer A-spåret. Alltså, det är totalt osannolikt då. Men nu har jag gjort det, jag har satt ihop 20 frågor i frågasätta det här. Och vapnet håller inte egentligen va? Det vet ju alla som känner till de här presskonferenserna det, att det håller inte att det är Magnum 357 helt säkert. Och i och med det då så faller ju allting.
hela pistolspåret. Jag menar, om man utgår från det här som en vis man sa, va, att man ska inte ta bort pusselbitar som är till pusslet. Och då har vi 20 punkter eller 20 frågor här nu då, som de får svara på då. Om man tror på kristallspåret, då måste man kunna ta bort de här 20 pusselbitarna. Det kommer inte bli lätt, kan jag ta dem, när vi går igenom dem nu, vilka det är. Men i vilket fall då, så börjar vi från punkt 1 då. Hans Holmér, han tillstår i konstitutionsutskottet att han har sagt så här, att om sanningen kommer fram så kommer det förändra det svenska samhället i grunden. Nu säger de då vissa att han har inte sagt det, det är en myt som han har sagt det. Och det blir spekulerat om det är en myt. Han har ju fortfarande erkänt att han har sagt det. Om man nu inte tror på det här, som Hans Holmér håller med om att han har sagt i KU, varför tror man då på honom när han säger att det är en mangel till 157? Då nitpickar man ju ut då vissa påståenden som Hans Holmér gör och vissa inte. Då säger man, nej, men det är en magnum 357, för det har Hans Holmér sagt. Okej, då tar vi fram allting som Hans Holmér har sagt. Så drog vi på det också. Nej, bara det här. Okej, det är ju liksom god och yxskaft. Sen har vi ju, Grannkanalen här har ju intervjuat Erik Amcoff. Det tycker jag är riktigt intressant. Alltså, hur man bara kan liksom sitta och suga i sig all information som Erik Amcoff har fått fram och som är otroligt värdefull. Och sen bara kastar man bort det liksom. Och säger bara, nej, det är allt Erik Amcoff har kommit fram till, det är bara skit liksom. Kasta honom, för det är klister av. Och då har jag lite punkter då, om vi börjar med punkt 2 här. Milan Valverius intervju med Erik Amcoff då, delvis. Och sen så då det faktum att han har sagt då att sanningen finns i obduktionsprotokollet. Hur stämmer det överens med klister av? Det är svårt. Yes, så har vi punkt 3 då. Anders Selin har ju medgett off the record till Erik Amcoff att mordet eventuellt hade någonting med kvinnoaffärer att göra. Då får man ju förklara då hur det går ihop med Christer Avan. Det blir svårt. Punkt 4. Om det nu stämmer att man har hämtat nycklarna av Janken Nydahl på mordnatten vid Västerlånggatan, varför gjorde man det? Hur stämmer det in på det här Christer Avan-spåret? Man gör inte. Punkt 5. Då har vi lämnat Erik Amcoffs arbete då. Punkt 5. KC von Tutte stämmer med bionamnet. Då skulle det vara en slump då i sådana fall. Det var narkotikaspan som råkade vara just precis samtidigt. Där operationsnamnet stämmer överens precis med bion. Det kanske är en slump då. Punkt 6. Hur kommer det sig att vittnen på Kungsgatan har hört springande som har sagt att de skulle inte döda honom eller om det var mörda honom? Det hade vittnena hört, folk som sprang in i en bil, säga. Hur går det ihop då med Christer A? Punkt 7. Vem var det Korima-mannen som hade walkie-talkie och pratade finska plus alla andra walkie-talkie-män? Och det är den andra Grannkanalen som har sagt att det inte fanns några walkie-talkie-iakttagelser vid mordplatsen. Nej, förutom det Korima-mannen då. Det blir svårt att förklara bort för mig att Christer A också. Christer A har förlorat pengar på börsen och åker fasil på paret Palme och går och hämtar sin licensierade Magnum 357 och följer efter. Hur stämmer det överens med att det fanns massa walkie-talkie-människor och att en av de här walkie-talkie-iakttagelserna är just precis på mordplatsen, det vill säga där Korima-mannen? Det är ju slump då bara. Får man förklara bort det med sammanträffande, det blir svårt. Punkt 8. Mötesscenariot som flera vittnen har sett, som de har berättat om. Hur stämmer det överens med Christer A? Det gör det inte. Punkt 9. Hur förklarar man Söderströms tidsförskjutning med utropet av rikslarmet? Hur går det ihop? Varför var det en förskjutning? Vad är klockförskjutningen? Hur förklarar vi det då? Det är svårt. Punkt 10. Varför säger flera vittnen att det var flera skyttar eller flera inblandade i själva dådet? Inklusive Lisbeth Palme själv faktiskt för mordnatten. Det är svårt också. Punkt 11. På mordnatten så sa hon att det var två och sen så ändrade hon sig sen och sa att det var en. Hur kommer det sig att Lisbeth Palme pekar ut Christer Pettersson så tvärsäkert när han inte alls liknar Christer A? Sen har vi ju vittnesmål om älgar in i gränden och annat, va, som har mognande minnen. Det finns en metanivå i den frågan då. Jag tror inte att det är Christer Pettersson heller. Men han liknar ju inte på något sätt Christer A. Så då måste man ju förklara då de vittnesmålen som inte stämmer överens med mellan Christer Pettersson och Christer A. Det är ju ändå ganska intressant grej, Lisbeth Palmes utpekande. Det måste man ju förklara bort då på något sätt. För han liknar ju inte alls Christer Pettersson. Det är intressant med Christer Pettersson och Christer A, det är ju att jämföra de två då.
Varför, hur kan Christer Pettersson överhuvudtaget ens ha några bevis mot sig om det är Christer Ava? Det är ju väldigt, väldigt intressant, både i metanivå och rent bevisvärdesmässigt. Gängström och Christer Andersson är ganska lika för sig. Men det är ingen av dem som har gjort det, så det gör ju ändå detsamma. Det kan lika att ha Madonna eller Michael Jackson. Det är intressant att det kommer till punkt 12 där, som pratar med Victor Gunnarsson. Va? Om det nu är så att man vill frama en ensam galning då, vilket man ju uppenbarligen har försökt ett par gånger nu, gärna någon som redan är död, va? Varför väljer man inte Victor Gunnarsson? Det är ju bara att ta Börje Wingrens bok och så ser man film av det och säger, titta, det var Victor Gunnarsson. Det finns mycket, mycket mer bevis mot Victor Gunnarsson än mot Christer A. Varför väljer man Christer A och inte Victor Gunnarsson? Det är intressant. Då ska vi försöka tillägga att de klassar faktiskt av Victor Gunnarsson i sin dokumentär då. Då får man ju förklara då, om det ska vara en ensam galning, då har man ju en person som man i sådana fall. Vi kan ju väga bevisen mellan Christer A och Victor Gunnarsson mot varandra. Det blir svårt. Om vi tar och tittar på de personer som kan ha blivit anklagade för mordet på Olof Palme här nu. Vi har ju flera personer. En person har fått livstidsstraff i tingsrätten och sen blev frikänd i hovrätten, alltså Christer Pettersson. Sen har vi Victor Gunnarsson som man fick släppa bara rakt upp och ner för att det har varit förhörsledarfel. Alltså det har varit fel på den juridiska delen. Det här med att Lisbeth Palme har satt hans namnteckning på glasdelen, det tror jag faktiskt att grannkan har tagit upp också. Det är jättemärkligt. Alltså det måste ju finnas någon form av bakgrund till det. Och det blir också lite märkligt med den här Christer A-grejen. Det stämmer, det är en väldigt märklig grej alltså. Sen har vi punkt 14. Varför är det så mycket som är hemligstämplat kring Palmemordet, som är maskat, som man inte får veta? Vad är det som är så hemligt då? Om det är Christer A, då är, vad är allt hyst då i sådana fall? Liksom? Var det för att de inte ville att han skulle gå oskyldigt anklagad? Liksom, vad hände liksom? Det går ju inte heller att förklara då. Det är bara att släppa allting då. Om det var Christer A bra, då offentliggör vi allting. Nej. Punkt 15. Hur kommer det sig att Anna Hage blir kontaktad av en militär, säger hon, va? Som ber henne att inte prata om saker? Var det så att en svensk militär då ville dölja att det var Christer A då? Eller? Alltså det blir svårt också att förklara. Punkt 16. Hur kan det komma sig att så många privatspanare, journalister och vittnen har dött på konstiga sätt då, kring mordet på Olof Palme? Var det någon sorts mörkläggning och undanröjning då för att skydda Christer A? Eller liksom, det är jättesvårt att förklara. Sen har vi punkt 17. Då har vi det här med Rolf Dahlgren och Martin och det, va? Utsagorna om Holmers fälla bilturer. Det måste ju passa in då i Christer A:s spår. Det blir svårt. Punkt 18. Hur kan det komma sig att DC, som vi kan kalla honom för, då han var ju bara anonym, va? Han har ju medverkat i din kanal och ändrat sin utsago om markvapnet. Hur kommer det sig att han har ändrat sig och bytt ställning? Det var inte en kaliber 38 eller 357 som han hade varit och jämfört på den här vapenbutiken. Va? Det var en pluggad startpistol istället. Mm. Hur kommer det sig att han har ändrat sig då? Det är märkligt. Ja, det finns en tidningsartikel där han säger att det är ett visst typ av vapen. Någon av de här måste det ha varit. Och sen 30 år senare säger han att det är en pluggad startpistol. Och då får man ju intrycket av att han har ändrat sig på något sätt och varit påverkad. Och då, det är ju också svårt då att få in det i. Varför skulle det gå till på det sättet om det är så enkelt att det är Christer A som har gjort det här? Va? Sen är det svårt att förklara. Sen är det punkt 19 då. Det är ju avlyssningen av ryska ambassaden då. Där de anar att Palme kommer bli röjd, va? Det finns ju uppgifter om att de kände till det innan. Då kan det vara så då, antingen då hade de koll på att det här skulle ske. Och då är det frågan om det då är så att de hade någon span på Christer A kanske. Så ryska agenter visste om att Christer A skulle skjuta Palme, va? Det är också väldigt osannolikt alltså. Men de hade ju, det finns information om att man visste på ryska ambassaden att de var på gång med någonting. Och hur kände de till det innan då? Om det var Christer A som helt spontant tyckte jag gjorde det. Det är mycket märkligt sammanträffande. Sen har vi punkt 20 här då.
Det är ju en riktig bomb nu faktiskt. Och faktiskt en ny grej här som, jag vet inte om den är ny, men den är ny för mig i alla fall. Det här med att Anders Larsson lämnar in en tidning här med Olof Palme död på Rosenbad en vecka innan mordet. Det är intressant med det här då, för att han var ju medgrundare av Demokratiska Allians. Då fick jag faktiskt en liten chock när jag lyssnade på Henry Söderström då, de här som du har läst in nu då, Svenska politiska mord då, del 3, polisspåret och Sydafrika. Där finns en mycket intressant detalj då om en av de här poliserna som kallas högerextremister. Jag ska citera här vad Henry och Gösta har kommit fram till, vad de har hittat. Den här högerextremisten då i baseballligan har följande text då. Det var han som byggde upp gruppen inom polisen i Stockholm. Och han var med och grundade Demokratiska Allians. Det här innebär ju alltså att en polis i baseballligan och Anders Larsson grundar Demokratiska Allians. Det är Anders Larsson som lämnar in varningen på Rosenbad. Det är svårt att förklara bort alltså. Det är rätt tufft alltså, om det stämmer. Om det stämmer, det som står i deras bok, att en polis var med och grundade Demokratiska Allians. Då känner ju han Anders Larsson, och Anders Larsson lämnar in varningen. Kan du gärna få förklara det sammanträffandet hänger ihop. Anders Larsson lämnar in varningen en vecka innan. Han är med och grundar Demokratiska Allians. Om det stämmer, som Henry och Gösta Söderström lägger fram, att det var en polis i baseballligan som också var med och grundade Demokratiska Allians. Och Anders Larsson varnar om det en vecka innan att Palme ska bli skjuten. Då är ju det sammanträffandet är ju ganska svårt att förklara bort då. Om Anders Larsson känner någon i Norrmalmspolisen och han lämnar in varningen en vecka innan. Det är ett ganska anmärkningsvärt sammanträffande. Sen vet man inte av vem den högerextremisten som står i Henry Söderströms bok är. Men det är otroligt intressant sammanträffande. Och det får man ju förklara bort då, om man tror på Christer A. Det är svårt. Och han Christer A har ingenting med det att göra. Så det är min uppmaning i fall till grannkanalen här då. Och svara på de här 20 frågorna. Istället för att liksom göra så konstiga AI-videos och hacka på andra va. Så kan man ju kanske svara på kritiska frågor istället när man är för demokrati. Och om de nu är för demokrati, det är kanske det som är tveksamma. Man vill väldigt gärna att det ska vara en ensam galning då. Men som sagt, nu har vi 20 frågor här att veta av då. Som man ska förklara bort med sammanträffanden. Det blir astronomiska tal om man skulle räkna ut, göra en sannolikhetskalkylering på det här. Så blir det ju astronomiska tal alltså, som man ska sannolikheten att ingenting av det här stämmer. Det är bara ren rad slumper bara liksom. Det är klart inte så. Ja, alltså det stora luckan i utredningen, alltså i deras, alltså de har inte ens, de har ingenting att komma med. Det enda de säger det är att ja, det var för att man var 1957. Ja, jo, men det vet vi inte ens om det var liksom. Då tar de bara han som gör på orden just bara i det fallet. Så då hade han som gör rätt. Och så utgår de från det och så bygger de en teori på det. Vi har inte ens bevis för att det var man 1957. Så det går ju inte ens att börja den änden liksom. Kulorna är ju med största sannolikhet utlagda. Hur ska man förklara bort det? Så de kommer ju aldrig att nå målet att lösa det med hjälp av att komma fram till ett skrift. Ja, det är omöjligt att säga, ja, eftersom man är oskyldig. Va? Så det blir ju väldigt... Det finns ingen substans egentligen i det. Och man bortser då, man plockar bort jättemycket material och saker som man vet är sant. Då, som visar att det är någon form av konspiration. Va? Delmoment till Cosi fan tutte, det är så. Och då bara bortser man från det. Va? Det är inte logiskt tänkande och det är inte demokratiskt heller. Men som sagt, pröva de här teorierna mot varandra. Ta debatter, svara på frågor. Var delaktig, inte bara blocka bort och sitta och göra nidvideos till andra. Va? Utan man har en öppen dialog och så får man se vad det leder till. Va? Sen att det skulle vara någon sorts skydd för mig att jag inte syns, det är det ju inte. För det finns ju massor av människor som vet eller kan räkna ut vem jag är. Va? Och jag har ingenting att dölja så, jag är inte orolig för det. Va? De problemen jag har, det har jag med folk som mycket väl vet vem jag är. Va? Så det är inte så. Jag kan inte riktigt styra mitt liv liksom, tyvärr. Det är andra som... starka krafter som styr mitt liv åt mig till viss del, så jag får anpassa mig efter. Det är ganska jobbigt, men min plan är väl att bli en offentlig person i självförsvarssyfte. Därför att jag har varit utsatt för så mycket saker i anonymitet. Liksom. Jag har fått lida i tysta
väldigt, väldigt, väldigt mycket. Då är det nästan säkrare för mig att bli en, och det är därför jag är med också, delvis för att få chans att förklara mig om jag skulle bli, få upp för någon bild av mig i varje fall, liksom. Det har varit tuffa tider, kan man inte säga, liksom. Ja, dels har jag blivit anklagad och oskyldig till massa grejer, och sen så har jag haft läckor av utredningsmaterial som har missbrukats på ett sätt, och man har tagit slaskmaterial som har varit raderat, och så har man återställt det raderade slaskmaterialet då, där helt, alltså helt random personer har fastnat i bakgrunden på buggningar och sånt där som inte alls var riktade mot dem, och då har man sagt då att jag är en golare som har buggat dem. Det har jag absolut inte gjort. Det är bara, det finns inget som är riktat mot de personerna då, och då har man skapat en hotbild mot mig med hjälp av det. Sen har jag undersökt saker med metoder som ser illa ut, men jag menar, om man visste vad jag hade varit utsatt för från andra sidan, så skulle man nog ge mig en klapp på axeln, om jag skulle vara helt ärlig. Alltså, det är det ena. Och sen så har det ju så att säga en konflikt med vissa organisationer som jag väldigt gärna vill lösa, som jag försöker lösa. Men då är problematiken den att jag sitter på väldigt mycket kunskap och information och möjligheter och kontakter. Och då blir jag ett hot för människor om de inte litar på då att jag är lugn med den makten, kanske man kan säga, som jag har. Så skapar det, jag blir hotfull för dem. Men det är lite som att säga, liksom, ja, men man släpper ut en chef på en skolgård. Ja, men den är snäll, den bits inte. Ja, men det vet inte de att inte jag gör. De kan inte lita på vad jag kommer göra, och då blir jag ett hot, även fast jag är en ganska snäll vovve, liksom. Så blir jag ett hot, och det i sin tur då skapar en hotbild mot mig. Och då om man klipper och klistrar då i de konflikter som jag varit inblandad i, och bara då plockar ut min respons i saker och säger titta här vad han gjorde, jo, men vad hände innan då, liksom. Då tar man bara med det som jag har gjort och tittar bara på det. Då är det som att man, ungefär som när man filmar så här ordningsvakter när de slåss, och så filmar man bara ingripandet. Man filmar inte vad som hände innan, man filmar bara det ena, och då ser det illa ut naturligtvis. Men skulle man se hela filmen så skulle det kanske bli lite annorlunda, liksom. Och det är ganska stora krafter, eller ja, det är stora krafter som jag har ställt emot. De har ju för sig, det skulle jag ju snarare säga att de är angripare när jag försvarar ändå, men det verkar inte de tycka är någon skillnad. Så det är en lång utläggning om det, men det är det livet jag lever, liksom, så det trycker ju på en ganska öm knapp. Men det kanske inte bara informationen, det är det att jag har bevis och sånt där också. Jag har grejer som är ganska tungt, men det kan jag inte riktigt prata om, alltså. Men det är inte så här, jag vet inte, liksom, några militära grejer eller så här, det har jag ju inte. Men det, jag har ju blivit, alltså, som har hänt är att jag har ju kunnat betrakta min omgivning med andra glasögon, eftersom jag hade förkunskaper som de inte hade räknat med att jag skulle ha. Och då har ju många flugor flugit in i mitt nät av ren slump, kan man säga. Det har ju varit bara som en per automatik, man känner sig yrkesskada, kan man säga. Nu har inte varit någon heltidsanställd snubbe, så det är inte så, men alltså, det har blivit en situation som har uppstått, och det är faktiskt inte mitt ansvar, det är andras ansvar. Jag vet vems ansvar det är också, om man ska dra till en person, alltså. Men det går ganska högt upp i samhällshierarkin och det. Men det blir skadligt. Det blir, alltså, min potentiella skadeverkan om jag skulle få en knäpp att spåra ur skulle vara ganska stor. Och det, jag menar, det. Men om man å andra sidan då, de som känner mig som person vet ju att jag är en snäll snubbe, liksom. Det är inte mitt fel att det här har hänt, liksom. Det är ganska sorgligt. Det är rätt jobbigt. Det blir svårt för mig att ta människor till mig där, så att då blir det blir en svaghet, liksom. Det är väldigt jobbigt att alltid måste vara lite halva anonym mot människor, liksom. Sen har jag vänner och så, men det, mitt liv har ju blivit helt förstört av det här, liksom. Om man ska se till det privata, och om man ser till det stora, så är jag ju ganska framgångsrik. Utifrån de resurser jag har haft så har jag ju lyckats med ganska mycket grejer, liksom. Om man får uttrycka sig så då. Men det man väljer, inte i och för sig, men man hamnar i ett liv som är, när det väl smäller, så då är det inte så jävla sexigt, liksom. Och då hamnar man i en situation där ens liv blir en del av någonting som är större än en själv, och då man är en liten barkbit på fågeln, liksom. Det är svårt att styra sin egen
eget liv. Liksom. Alltså det är inte så att det finns organisationer som vi inte kan hitta med. Det kan de göra lätt som helst. Vi sitter ju här och pratar nu med GPS. Alltså det gör de ju enkelt. Och då är det inte så att jag har en hotbild därifrån. Men det finns en situation där det saknas förtroendekapital. Och där det väldigt snabbt kan bli farligt om jag så att säga, alltså skulle jag gå ut och sjunga på fyllan på stan, så skulle det kunna bli lite jobbigt liksom. Och menar det, och det, då är det svårt att få garanti för det. Men samtidigt så är det då motparten som har klantat sig väldigt mycket och gjort moraliskt väldigt fel. Jag skulle kunna göra en video där man nämner i någon sorts pseudonym och försöker förklara vad som har hänt utan att röja information. Men det kan säga att mina avsikter är goda, och den enda politiska motivation jag har haft det är mot 1984, för demokrati och för folket. Liksom. Det är det enda jag vill göra, och det är det enda mål jag har. Man kan inte ha fler rätt mål, för då blir det konflikter. Så då är den referenspunkten jag har. Så jag är rent hjärta, men situationen som uppkommit har blivit olycklig. Men det är inte bara för mig, utan det är inte så att min motpart är skittaxa heller, kan jag säga. Alltså. Det var några snubbar som var lite för smarta helt enkelt. Jag tror att det var så att de trodde att jag var någon sorts polisinformatör som var ute efter att kartlägga dem. Och då var de jävligt smarta, de här grabbarna, va? Jag hade inte räknat med den typen av operation som de gjorde mot mig från dem, så att säga. Jag hade inte räknat med att de skulle vara så påhittiga som de faktiskt var. Det fick enorma konsekvenser för mig. Liksom. Men de grabbarna har inte så värst så mycket mer själva det att göra. Utan det var en annan, det var en otur sig. Hade jag haft garden uppe så hade inte det lyckats. Men de tog mig på sängen. Och det är ganska, inte det vill inga dumhuvud. Men alltså, de var ju inte insatta i det här. Liksom. De fick till en giftig grej. Liten tur var själv för stort last. Liksom. Jag vet att jag är övervakad i mig, för att jag vet ju, jag skulle säkert se någon avlyssning också, men det bryr mig inte om, jag har ingen val, va? Men jag träffar ju på folk som jag vet är agenter som håller på och gör massa, kommer fram till mig och säger massa konstiga saker och sånt där. Det har ju hänt senaste halvåret, var det hänt flera gånger. Sen har jag sett span flera gånger också. Flera gånger har jag sett span. Det finns olika sätt att upptäcka man har span. Man kan gå i vissa mönster och så där, och så ser man då om hur det rör sig då. Och då har man ju träffat på samma person tre gånger inom 5 minuter i olika riktningar. Men då är det klart, va. Så så är det hela tiden. Så jag antar att jag är väl dunderbevakad. Det är klart att jag vet hur man undviker det om jag vill. I perioder har jag gjort det också. Det är ganska jobbigt i ett modernt IT-samhälle och inte lämna digitala spår, det kan jag säga. Så det går. Jag kan det om jag vill, men det går inte att leva så till vardags. Jag har ingen stor organisation bakom mig. Det är självklart att Erik Norell är en av de största elefanterna. Det är mycket större än jag är, som du har haft med på din kanal. Liksom. Men då vill de att ni ska se det, för att de vill visa att liksom, det finns ett intresse av det här som tar lite försiktigt. I hans fall kan det även röra sig om privata detektiver och agenter, eller rent av torpeder, i och med vad han satt på. Så är det ju inte alls konstigt. Men att man har övervakning av människor och spanar på något som man tycker är intressanta, det är ju inget konstigt. Men jag kan sätta mig på vissa människor på restaurang. Det har också hänt nu flera gånger. Alltså, jag sätter på restaurang med en person, jag tror att du vet vem det är, och fikat. Va? Så kommer det fram folk och fotar blommorna i fönstret där vi sitter. Vanliga plastblommor. Det är så här liksom... Ja, jag kan sitta bestämma mötesplats med någon och sitta och käka och ta en öl och ta det lugnt, och så helt plötsligt så sitter någon där som snubbe bordet mitt emot, va, som man ser inte i någon öl och lyssnar och tittar och sådär. Det är inget ovanligt om det finns ett intresse, och du är en intressant person garanterat, om alltså, du är en jätteintressant person och vi båda övervakade och avlyssnade. Om två sådana intressanta personer träffas och vill prata i fred och kanske lägga undan telefonen, och då vill de ju veta. Då står de och kollar. Det är inte så schysst. Rent demokratiskt kan man ju verkligen ifrågasätta och kränka människors integritet på det sättet. Jag har ju haft inbrott i lägenheten nu igen, och det visste jag att jag skulle få. Det är jobbigt. Liksom. Det är klart att man, en vanlig person kanske hade varit ledsen och tycker det var jobbigt om någon var inne och kollade ens grejer. Liksom. Men för min del så är det ju
det är mer man kommer hem liksom och ser att saker har flyttat på sig. Jaha, har du dags igen? Alltså det är inte, och det är grejerna som jag har hemma, och det är ju det är intressanta saker, men det är saker som, de, som jag vet att de redan har, och som ibland har jag lagt ut grejer också för att chocka eller jävlas liksom, för att de ska få en chock. Skrivit ihop massa hemliga planer och lagt till i pärmar. Alltså det har jag gjort för att tröttna på dem. Nej, alltså det förekommer enormt mycket sånt. Alltså, så, man, om man, så fort man går in i det här och börjar bli intressant, då är de på. Därför att det finns de som anser att de har monopol på information. Då. Sen kan man ju fråga då vem som slåss för demokrati och inte. Jag vet ju att jag gör det, va? Det kanske andra också tycker att de gör, men och sen så ska man också veta att det är inte så säkert vilken så att säga organisation det är. Det är väl mer det som är det intressanta. Jag hade ju en incident i efter jul- och nyårsvideorna, så var det intensivt för mig kan jag säga. Då var jag faktiskt ute och en öl utan mobiltelefon. Och då var de så jävla kluriga då. Då var det en person som hade, det var en kvarterskrog då. Det var det suttit samma kille dagen innan och suttit och vrålpratat med en snubbe bredvid mig om massa saker som han visste att jag var intresserad av. Då. Det märkte jag när det började bli fjärde, femte samtalsämnet som stämde in på mig. Va? Då började jag fatta att liksom, ja, välbekant. Va? Så jag gjorde tummen upp bara och gick därifrån. Va? Några dagar senare satt på samma kvarterskog igen. Då väntade de tills jag var lite packad då, med på teamen 3-4 bärs. Och då kom ju samma lirare igen då. Så då sätter jag sig bordet bredvid igen. Va? Den här gången var jag ensam. Och det är klart att det var ju intressanta saker att prata om liksom, så det var ju ett samtal, väl ganska bra samtal i och för sig. Men man såg ju på honom, han såg ju ut som en jävla spetsnäskommandosoldat liksom, vältränad snubbe med kortklippsfrisyr och polokrage liksom. Sitter på en kvarterskrog och sitter på bärs liksom, det kanske inte stämde helt. Och han nämnde ju, och då började han nämna grejer rakt av då från våra videos, mer eller mindre rakt rätt av. Så det var ju ett speciellt möte liksom. Det skrev jag till dig efteråt att nu är det intressant här liksom. Nu är de på. Så det har ju hänt. Alltså jag vet inte, jag har så många sådana händelser i mitt liv så att jag knappt vet liksom. Det finns utomlands så har jag ju allting i detalj. Jag skrivit datum, personer, sin element, allt. Det har jag inte i huvudet, va? Men jag har ju alltså mängder med sådana här små grejer. Och vissa kanske man inte har sett heller. Alltså vissa grejer man har åkat ut för, det vet man säkert inte. Man brukar ta alltid något stort liksom. Jag menar, jag har väl hyfsat hög våldskapital, men om du övervakar hela tiden och samma personer som du övervakar och börjar hota dig samtidigt, då är det ganska jobbigt att gå runt och känna sig bevakad och samtidigt en hotbild, va? Det är inte många människor som skulle klara det psykiskt liksom. Det är så. Och men jag kan inte berätta allt om jag gjort mot mig, men liksom det är inga trevliga saker som hänt mig liksom. Det är så. Det kan man säga, den största svagheten oftast för en person som håller på med underrättelser, det som oftast är problemet i längden, det är psyket eller alkohol och annat, va? Det är då, för att så länge du är on top of it och är den här supermänniskan hela tiden och känner att du liksom är, du har gamet i din hand liksom. Men alla gör ju misstag. Ja, det är ju bara på film som man inte gör misstag. För där kan man göra omtagningar och klippa filmen. Va? Men i verkligheten så gör ju folk misstag. Och samtidigt så kan det ju vara så att du har en psykisk svacka. Det kanske har hänt någonting. Du kanske har liksom sovit dåligt och sådär. Och då blir det obehagligt alltså. När du inte kan vara liksom on top of the game. Då är det ju, då känner du dig ganska liten ibland. Liksom, det gör man ju. Då blir det liksom en sån stress när man inte är liksom, känner att man är on top of it. Man kanske har feber, man kanske är sjuk och ligger hemma och känner sig jävlig, men du kan inte välja att hoppa av bara för det. Det finns ingen pausknapp. Eller när du blir hotad och du inte vet vem det är som ligger bakom hotet. Men det kanske är en vanlig snubbe som hotar mig. Och då kanske jag reagerar då som att det är någon, han är en torped som någon har skickat liksom. Och det blir svårt för mig. Jag måste hela tiden parera liksom verkligheten och försöka vara normal i vardagen liksom. Samtidigt som man ska försöka leva med möjligheten att det finns någon bakomliggande krafter som är här för att jävlas med en liksom. Prova att leva det livet, det kan jag säga. Så det är tufft, det är inte kul. Men så är det för många. Jag menar, och det är spännande och roligt också. Sen är inte jag någon, nu när jag berättar om det här, låter det som att jag är värsta kommandosnubben liksom. Det vill jag inte heller lyfta fram det som. Jag säger återigen, jag jobbar med demokratigrejer liksom, demokratifrågor. Sen att jag, saker och ting har snurrat iväg och blivit inblandad i större grejer liksom. Det är inte,
Det var aldrig min avsikt, det bara blev så. Du är ju väldigt brutal med dina släpp också, Thomas. Du har ju till exempel, jag menar, du kan ju ta folk som, det är tunga grejer som kommer fram, som läggs fram på din kanal liksom. Och du är ju ganska brutal med dina publiceringar. Du går ju längre än någon annan. Väldigt tunga saker som du har släppt på din kanal. Och det är klart att det finns säkert ännu tyngre grejer. Sen en annan grej man kan ta upp. Du har ju sekretess då, om du har sekretessavtal, va. Det har ju inte jag, för jag har ju aldrig varit tillhört någon sån organisation. Sen har du, oavsett det då, du behöver ju inte ha sekretessavtal för att bli dömd för spioneri, va. Så säg att du kommer över hemliga handlingar. Så säger du, haha, jag har inte skrivit på en sekretessavtal. Bra, då får du sitta 10 år istället. Det var ju det som hände till exempel vid Ango, va. När han dömdes för spioneri, det var ju inte för att han var... jobbade på liksom försvarsstaben och läckte uppgifter som liksom, eller som Stig Bergling eller Wennerström eller något sånt där, utan han gjorde det ju som journalist. Men om du läcker hemliga handlingar, då antingen blir du mördad eller så får du sitta för spioneri, va? Det är ingen kul att se, jag hoppas, jag vet, det ser inte så bra ut. För att så länge man släpper ut känsligt material som kommer i händerna på till exempel främmande makt, då nu kanske inte jag har det så här jättehemliga saker som ryssarna vill ha tag på eller sånt där. Men anta att du skulle komma över hemliga handlingar eller kartlägga militära objekt i Sverige på en förnöje skull. Tror någon som gjorde det faktiskt, man hade ett forum på nätet och kartlade militära objekt. Det är ju spioneri. Och sen har du ju förtalslagar och sådär. Så det är ju, alltså det finns ju många, man måste vara jäkligt försiktig alltså med vad man dunkar ut alltså. För det kan ju få... Går man över vissa gränser, då kommer det smälla. Det kan man vara helt övertygad om att göra. Alltså. Då får man 80 års fängelse för grovt kontraspionage. Då. Jag har ju haft, på vissa ställen har jag haft sådana lås som inte går att få upp snabbt också. Va? Men då försvinner nycklarna istället. Eller något annat, va? Så att det de gör, de tittar när du inte är hemma med GPSen. Och så har de en lirare som kollar hela tiden när du inte är hemma, och då ser de ju det, och så går de bara in och så tittar de på rotar. Det har ju hänt mig, alltså jag vet, så visste jag ju att det skulle bli det, va. Det hänt en grej innan, så jag visste att det skulle bli, så det visste jag om, va. Men och sen det här med att folk känns övervakade, det brukar de göra en jävligt ful grej med, va. Då gör de så att de gör så att du känner dig övervakad, och det börjar snurra i skallen, eller hur? Om du känner så här, men jag börjar bli nojig, för det är något konstigt här. Jag känner mig inte att jag är i fred liksom. Det är massa människor som säger konstiga saker och så här, och det är jobbigt. Då använder de det i fas 2 till att gaslighta dig. Nej, men du börjar bli galen, Thomas. Alltså det här är helt sjukt. Nu har du sett dem här igen. Ja, nu påstår du att den här blomman har flyttat sig. Det stod ju hela tiden, förstår du? Så övervakningen i sig gör att du blir förvirrad. Och sen om du då börjar ifrågasätta det och ifrågasätta dig själv. Om det då finns folk som kan påverka dig ytterligare, så gaslightar de dig som grädde på moset. Det är ganska rå teknik, men det händer alltså. Det kan jag skriva under på 100%. De är inne i din lägenhet och rör om och lägger hotfulla saker och sånt där. Det är inte du som gjort fel, det är de som gör fel. Och det är det, och då måste man säga, det här är inte demokrati, jag står för demokrati och det här är sjukt det som hänt mig, men man måste ha den pondusen och den magkänslan, annars blir man ju tokig. Sen kan man ju slåss mot dem såklart om man vill, men det är ganska svårt. Men sen en annan intressant grej med det, ska man ha klart för sig också, att beroende på vilket sammanhang man är inblandad i, så kan man inte alltid veta. I standardmåttet är så som alla säger, det är Säpo. Ja, det kanske är Säpo ibland, va? Men det kan finnas privata aktörer som gör sina saker. Det kan också vara beroende på sammanhang och andra tjänster. Men även alltså vänsterorganisationer har ju gått väldigt långt alltså. Och även journalister uppenbarligen, va? Och nyhetsredaktioner har ju gått väldigt långt i vissa sammanhang. Så att det är aldrig riktigt heller så lätt att veta vilka de är, va? Det finns olika möjligheter till vilka man kan efter sig. Jag menar, jag skulle teoretiskt sett kunna ha Expo efter mig och hela den där resursgruppen och det vet jag inte. Att jag är inte så sannolikt, men jag har ju haft med väldigt många organisationer och underrättelsetjänster och grejer att göra, va? Eller väldigt många, men för att vara en vanlig svensk som jag egentligen är, så har jag haft det, va? Och mycket med polisen har jag haft att göra också, med på gott och ont, va? Men mest på gott kanske, det beror ju på. Det får de som vet göra tolkningen av. Det finns olika aktörer som,
som håller på med de här grejerna. Det, egentligen alltså borde det vara, det är ju olagligt, men alltså folk är så ideologiskt övertygade eller så tycker sig ha rätt eller liksom trixar till något lagstöd för någonting som de tycker så här, oh, men det här måste vi nog, ja vi måste göra det här nu för det här är så viktigt tycker de, va? Nu skiter vi, det här är inte en människa längre, det här är ett objekt som vi ska behandla hur som helst. Vi har rätt att förfölja och hota och gå in i lägenheter för det här, det är den här jäveln på att göra vad vi vill med, va? Och det är ju inte riktigt så att demokratiskt samhälle ska fungera, men vissa människor med makt och med möjligheter att göra så här kan inte hålla sig helt enkelt, va? Jag har ju framkallat situationer ibland där jag vet att nyfikenheten kommer bli för stark, där jag vet att liksom nu har jag kittlat till här, va? Så nu kommer det hända någonting. Och det har ju funkat perfekt. Det finns de som inte förstår. Och då också en annan grej man kan säga med sina organisationer, det är att de kanske inte riktigt alltid förstår vilken enorm skada de gör andra människor, va? Utan de ser sig som att de håller på med ett yrke. De har rätt att göra det här för de har någon jävla titel och någon godkännande liksom. Jo, men vet du vilka skador du gör mot andra människor? Det är ju något yrke som du kan bli mentalsjuk av, så är det att ha med underrättelsearbete att göra. Alltså. För du kan inte pausa stressen, du kan inte välja att ta det lugnt liksom. Och det kan vara liksom saker som händer som inte är, du kan styra. Håller du på så tillräckligt många år, då blir du galen till slut liksom. Alltså, och falskhet och svek och människor som ljuger runt omkring dig, men det är gaslighting och hot och ja, någon vet vad, vem kan man lita på om du håller på den liksom snedtrippen av LSD som det är liksom, då är det klart att det är förr eller senare så blir det ju galen liksom. Så det är ganska vanligt. Alkohol är väldigt vanligt, alltså man börjar och få kanske osunda sexuella relationer, så det är mycket, alltså det blir jävligt osunt liksom. Det är till slut om man inte får vila hjärnan liksom, då blir man, men det är klart att de kanske har spärrat in folk för att bli av med dem, men den här diskussionen om öst och väst, alltså den för man ju bara för att man är från väst, men de som är på östsidan, de har vi inte ens tala om därför att de försvinner bara, förstår du vad jag menar? Det är inte så att alltså väst är mycket bättre för alla kategorier. Så om man jämför hur snälla folk är, alltså även om det händer på västsidan, så är det inte jämföra med vad Kina och Ryssland eller liksom Nordkorea är, Vitryssland eller liksom Venezuela, vad de är kapabla till att göra med människor. Det går inte ens att jämföra på samma dag alltså. Assange som exempel. Men vad tror jag hade hänt om han hade läckt ryska hemligheter och gick liksom. Men säg att han hade kommit över ett stort FSB-arkiv som han läckte på internet. Han hade inte levt i en vecka. Han måste ha inte levt i en vecka om han hade gjort. Men i USA, då måste jag släppa dem. Så jag menar, det är inte samma. Det är inte samma. Och sen för det finns grymheter på alltså liksom orättvisor och sådär. Båda sidor. Jag menar, CIA har inte rena händer, det vet vi, va. Men det är ändå så att det är den ena sidan, finns det någon form av yttrandefrihet fortfarande. Det finns kopplingar mellan Sydafrika och baseballligan. Det är en diktaturstatssäkerhetstjänst, det kan vi säga med säkerhet att det är. För en demokrati skulle inte ha råd att klippa en svensk statsminister. Saddam eller Gaddafi eller Khomeini eller något sånt där, om det nu var där. De hade ju liksom kunnat kommit undan med, om det Sovjet eller Sydafrika, alltså någon sån där stor liksom brutal nation med en brutal säkerhetstjänst som liksom Boss Security Branch, KGB, GRU, superbrutala, men det hade kunnat varit liksom, det är, va? Så det är ju någon av, vi kan säga så här, vi kan utgå iskallt från att det är ljusen som finns på bordet, det är vilken säkerhetstjänst ligger bakom från en diktatur. Någon av dem är det kan vi vara, så är det bara. Det kan vi vara helt säkra på. Och då, om det nu, möjligen då, om man skulle påstå att det skulle vara CIA som ligger bakom, då skulle de ha låtit Sydafrika genomföra det i sådana fall. Så då får man ju ändå hamna vi ändå på Sydafrika. Någon av diktatur, totalitära staters, liksom det är väl typ så här, att partiet Mubarak, brutalregim, skulle ha gjort det, ligger bakom det. Det är helt under. Det som skulle vara intressant, Thomas, tycker jag, det är om man skulle göra debatter och testa teorier. Låt de här teorierna ut på gladiatorarenan och se vilka teorier som håller mot vilka. Om man skulle så att säga göra dueller eller debatter där man fick liksom göra upp de här teorierna mot varandra.
Det vore ju underbart alltså, för då skulle man ju kunna ställa folk, då skulle man ju kunna nedkämpa vissa av de här pappersdrakarna en gång för alla, va? Om man kunde ta debatter eller diskussioner som inte bara var att sitta och dunka i ryggen och hålla med. Jag vill möta alla, jag vill möta kanske, det skulle inte bli en jättehård debatt med Söderström eller Fors eller David, va? Det skulle inte bli en tuff debatt så, men om någon annan skulle ställa upp. Alltså jag skulle vilja möta Matte, det skulle vara skitkul att möta Hedberg, det är ett drömscenario att möta Hedberg i debatt. Alltså. Då kan man ju se då om det funkar eller inte, då får tittarna avgöra vem vann då, vilken teori var stabilast, vem kunde svara på frågor och vem kunde inte svara på frågor. Då får man ju fram svar, då börjar man sålla ut och ta bort mycket av det här skräpmaterialet istället för att man bara idisslar om då samma papegojmat varje dag, va? Så får man ju fram ett resultat där det är så här, men det här höll inte, va? Det är så man gör i vetenskap och politik också, att man testar teorier och åsikter mot varandra och så får man se vad som håller. Det är så demokrati ska fungera, inte bara att alla sitter och håller monologer och bara matar om, va? Utan man måste liksom börja, man måste ju använda sina teorier i verkligheten mot varandra. Förstår jag menar, det blir mycket en social club. Jag vill nedkämpa deras teorier för jag tycker de är helt fel. Och då vill jag möta dem. Och det jag menar, då ska man sitta då och säga nej, jag säger inte att jag tycker att han har fel, för jag vill vara trevlig. Nej, det är mycket viktigare att lösa Palmemordet än att någon ska hur bullen smakar på kaffet. Liksom. Det är inte min prioritet. Det är vissa personer som jag är väldigt sugen på att ställa vissa frågor. Alltså, det kan jag säga. Och det kommer att bli jobbigt för dem att svara på de frågorna. Så det kommer att bli tuff stämning. Men jag menar, det kommer ju inte vara odemokratiskt tufft. Men jag är arg på vissa personer som undviker frågor. Det är jag. Och får jag chansen att ställa de frågorna när det spelas in. Alltså, det skulle vara euforisk lycka för mig att få göra det.